för nästa svenska, Sara Hector. På start. Det är också en ung åkare, även om hon varit med några år så är hon bara 22 år. Ja, ser vi att hon är lite jobbigt i ingången till branten. Men helt okej första mellantid. Tappat så mycket gentemot Fischbacher. Den sekunden hon hade på start kan nog behövas här i branten där Sara kommer långt ut tyvärr, trycks ut. Till 300 delar senast, har tappat ytterligare ett par tiondelar, men med tanke på förutsättningarna tycker jag att Sara håller ihop sitt åk bra. Ska de här 6100 delarna räcka gentemot Fischbacher som hade en snabb avslutning på flacken här nere. 2.42.85 för att ta ledningen. Sara Hector kryper ihop, försöker få fart med sig. 2.41, 2.42, 2.46. Ja visst, det håller. Även om hon tappade mot Fischbacher så räcker det för ledning för Sara Hector.